Jag, Timmy, spelar lite Rugrats. Where's my reptile puzzle? Where's my reptile puzzle? kontroll. Vad är det för jävla kontroller? Han klättrar av sig själv. Jag fattar ingenting. Kontrollen är ju som en jävla enbent cykel alltså. Och hur fan tar man sig in här? Tog jag ut ett tag? Nu, nej. Jag trodde jag hade lärt mig Jag kommer ingen vart. Vad är det här? At the end of this majestic golf course stands Ice Cream Mountain. Aha. Hur fan kommer jag till bollen? Psych. Asshole, I want ice cream. Yay! Ooh, a holy one! Jaha, det är nästa. That ice cream now then sure looks nummy! Nummy! This is harder than it looks. It looks impossible. Okej. Okay. Jaha, var det en uppförsbacke också? Vad som fan? Nej, jaha. Du ville sitta där. Ja, men rör dig då. Looks nummy! Yay! We're over par. No shit. Får jag göra om allt? Ohoho, vad roligt! This is harder than it looks. I sure want that ice cream! You want a year's supply of... nothing! Move it, ball! Come on! Börjar fastna för den låten. Jag ramlar nästan. Ja. Kontrollerna vill inte funka som de ska ha. Då kör vi så, ja. Kom igen. Yeah! Hole in one! Funkar då. Men rör dig när jag ser åt dig att röra dig. Hårdast jag kan! Go, bunny ball! Go! Come here! Yeah, but she... Who made up this game anyways? Ja, det undrar jag också. Så här svårt var det inte när jag var på en bana, visste. Mycket bättre än GT var det här. Ja, hur ska vi klara det här då? Fan. Kom igen då. Nej. Ja, men nu första. Nu vill jag ha glassen. Hoppas jag får det nu då, efter den leveln. Det måste jag väl. Nu har jag kört hårt, så nu måste jag förtjäna det där. This is hard. Men du har inte ens provat än. Håll käften innan du provar. Och skrika hur mycket du vill sen om det gått åt skogen. Tror jag börjar lära mig kontrollerna nu. I can do this. Yes, I can. I can do this. Ja, du sa det precis. Ja. Vad ska du hit och göra? Jag gick rakt, ja. Lovar jag så här, gosse. De där benen är det finaste jag sett. Congrats! Åh! This is my mommy and daddy's room. Jaha! Vad skit är jag i? Gå ner igen då. Om jag kommer ner härifrån. Alltså det här var en svåraste kontroll när jag har varit med om det. Where's my reptile puzzle? Finland! Bim, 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 bim. Nya topphitten där, Betten Garrix. Sitter vi i en tvättkorg? Nej, labyrintgården, det är fint det. Det tror jag alla har. Run away! Run away! Ja, men jag försöker. De här kontrollerna är den bästa jag har med om. Talk about a wild goose chase. Tommy, look out! Run away! Jag är nästan rädd. Don't stop! Nej.
Jaha, han dog. Han dog genom att gråta. Och så ställde han sig upp igen. Då överlevde han alltså. Help, Tommy, help! Jag... Tommy, look out! Run away! Nej. Jag ger upp, ja. Var det så bra, ni? Så kanske vi ses på något annat roligt jävla spel sen då. Jajamän.